Tjena, tjena med kobbarer, välkommen till ett helt nytt avsnitt utav The Hunter. Jag la ut en The Hunter-video häromdagen och bad om 600 likes för ett helt nytt avsnitt. Och ja, ni kom upp i det, så vi ska köra lite mer The Hunter och se vad vi kan skjuta för någonting idag. Idag ska vi fokusera på ett specifikt djur, fast det kommer ju hända att vi kan säkert skjuta någonting mera. Skulle den här videon kunna få typ 800 likes? Det tror jag. Vi trappar uppåt. Nu kör vi. Yes, och idag så kör vi med... vad heter den? Drilling, för att vi ska skjuta oxar idag. Och vad jag vet så är det den enda jag har som kan skjuta klass 9 och oxar, eller bison. Bison är det vi ska skjuta, inte oxar. Och vad jag vet så är det den enda bussen jag har som faktiskt kan skjuta dem. Och ja, det är ju flera vapen som kan skjuta dem, men det här är den enda som är i rätt klass. Svårt att förklara, men för er som spelar vet vad jag snackar om. Det finns säkert fler vapen som går att göra samma sak med, men nu kör vi med det här. Jag har även en liten hagelbussa som också är lämpad för klass 9, som bör kunna skjuta bison utan problem. Det är bara i säkerhet för om de skulle komma för nära. Nog för att, ja, drillingen kan byta så den har shot ganska gott. Jag tycker att det går lite snabbare att skifta vapen. Jag vet inte varför, det bara känns som det. Så jag tänker att vi ska bege oss ner hit till där jag har sett ut den här pluppen. För där har jag faktiskt ett ställe där de brukar sova. Där. Plängsbisen mellan 7 och 11 var vi där sist. Och 7 och 11, klockan är 6:30. Så de bör befinna sig där nu också förhoppningsvis. Vi får se om vi kan få några schyssta skott. Ni ser en mus. Den är klass 8, så den kan jag också skjuta med drillingen. Så det bör nog inte vara någon fara. Det var mating call. Så. Vi tar det lite lugnt, vet du. Inte väsen så mycket. Försök att inte skadeskjuta så mycket djur i det här avsnittet också. Det var någonting som ni inte tyckte om i förra videon. Att jag bara sköt hejvilt. Men vi ska försöka panga lite seriösare skott idag. Kanske försöka få typ minst en guld. Diamond har jag aldrig fått. Det kan bero på att jag suger på det här spelet. Så vi satsar på en guld. Det bör vi kunna få. Det gäller ju bara att skjuta med rätt skott och träffa ett snyggt djur. Och warning call. Jag har ju inte ens väsnats någonting. Jag försöker gå i högt gräs. Ja, då har den där sprungit. Då har vi här sprungit. Det, som tur är att vi ska jaga bison idag är att de är så jävla dumma och sega. De springer inte fort inte. Och man kan typ komma skitnära och de bara... Vad gör du? Ska du skjuta mig? Ja, precis. Det var det som var planen. Och det är väl bajset ifrån dem. Älgen som var här. Kan inte se en fläck utav han. Så. Tog ju faktiskt lugnt. Jag kanske måste liksom verkligen krypa när man har mating call. Jag vet inte riktigt hur det funkar. Hur fega är djuren egentligen? Jag tar gärna emot tips för det här spelet. För som sagt, jag är helt fast i det. Jag tycker det är så jädra roligt. Så... Give me the tip. Och jag vet att drillingen bara har ett skott, sen får man reloada, men det är en så jädra stark bussa, så den bör kunna penetrera helt utan problem. Och jag kör med hörlurar idag för att jag ska höra lite mer. Jag brukar inte köra med hörlurar. Men idag gör jag det. Snart framme. En jävla bit vi ska springa. Men det är väl bara bra då, klockan 06:35. Jag trodde det var mer. Det är bra, halva videon består av att jag springer. Skitkul. Ja, men det kommer hända grej. I promise you. It will happen. I will kill some guy. Yes. Eller inte guy, utan... Det är tvärtomt där. Inte en jädra bison alltså. Jag vet, jag satt oxe typ 40 gånger i den här videon, men... Är det bison spår som är här så blir jag fan bitter. Det är bison. Ja, men då får vi följa spåren då. Och de har bett sig åt vilket håll? Hitåt. Okej. Okay. Så de är alltså på väg upp vid backen här. Och jag har inte den bra kikaren än, så jag kan inte se distansen. Kan jag tyvärr inte. De har ju rört sig ganska långt, känns det som. De har bara travat. Så de har inte... springit. De bara joggat lite. Vilket är bra. Det innebär att inte de har sett mig. Eller hört mig. För då hade det stått run där. Kan jag lova. Kan jag kolla skiten hur länge. Fresh. Ja, då är de ju här någonstans. Tror att jag fortfarande följer samma. Nu har de börjat sprungit bara för det. Ska vi se. Trott. Jag vet att jag snart sprungit runt i en hel cirkel. Spelat in i 6 minuter och inte sett denna djur. Vart är de på väg?
säkert vägen ner här till vattenhålet. Där har vi dem. Okej. Okay. Nej, jag var rädd. Jag brukar ju vara så jävla dumma, den brukar inte höra den. Okej, okay. Ska vi se. Jag ska ta fram kikaren och sen ska vi försöka hitta en bra skjuta. Det är jävla massa djur här. Very easy. Det är inte ett djur här precis. Och alla bara flyr. Där har vi ett ganska fint byte. Om han typ bara kunde ställa sig lite bättre. Och sen står kram. Där har vi. Not a good shooting läge. Där har vi. Nu. Han bara stod kvar. Han bara, vad är det som händer? Som sagt, bisonoxarna är så jävla dumma. Ja, men det där kändes som ett bra skott. It felt good. Och han hade horn. Så någon trophy där det ju var. Fick jag reda på i förra videon att det är bara de har horn som är troféer när det kommer till. De djuren. Känns som att jag la ett bra skott. Nu vet jag inte hur långt avstånd det var, så jag vet inte hur mycket dropp det var. Men hope. Ah, ja, ni är rädda. Ja, jag förstår det. Jag har fan sprungit här och skjutit vilt. Jag sköt bara ett skott. Han la sig. Yes. Nice. That's good. Ska vi se om det var ett bra skott då. Silver bara. Ja, det var för att vi träffade benet där tror jag. Men vi hade rätt kulor och allting. Och ja, looking good. Kolla min trophy lite. Nope. Close. Accept. Okay, great. De där är väl inte värda att skjuta? Nej. Eller? Annars har jag... Nej. Inte skjuta dem i rumpan. Ingen bra idé. Det har jag bra läge på. Han blir skutt där. Fan, jag trodde det var en bison som var på väg mot mig först. Svart bison. Jag vet inte hur mycket man får för dem. Nu, tack så mycket. Andas då! Alltså gubben, inte jag. Det måste vara bra, för hjärtat sitter ganska långt ner på bison. Förhoppningsvis var det där ett bra skott. Har ju fler lägen här. Låt oss... Hjärtat sitter ju liksom skitlångt ner på de där jävlarna, så... Svårt att veta. Innan man har lärt sig. Oj! Jag tycker det där låter som ett skott när de där skriker. Hur långt ner var det jag sköt han? Hur ser blodfläcken? Missade jag totalt? Är det så mycket dropp här? For real? Det verkar så. Jo, där har vi en blodfläck. Bleed rate low. Det verkar vara tillräckligt för att han ska dö i alla fall, men det är ingen... där har vi en. Men det är inte tillräckligt... Det är väl inget superduper skott skulle jag inte påstå att jag tror inte. Vi får se. Guld! Boom! Lungan var det. Där nere har vi liksom hjärtat. Så lite bakom frambenet eller precis. Okej, okay, ska försöka komma ihåg det nästa gång. Guld i alla fall. Nice. Boom. Skjuter lite mer djur i den här videon än förra. En sak som är jädrigt säker. Där nere är han. Oj, oj. Nej, det är inte värt att skjuta. Stackare, du får... Jädra, vad vill de? Ja, det är liksom inga horn knappt. Vi satsar på den här bison. Nej, jag har ingen bra läge på han. Där har vi en till. Kanske. Nej, det var inte hjärtat i alla fall. Svara han med sköt. Han är på väg hitåt. Aggressiv. Det här var ju en total miss. Nej, han la sig. Nice. Ja, vi missade shotgunskottet. Bra. Fick vi bättre score på den här. Silver, ja. Ja. Still good enough. Jag vet inte vad jag gjorde där med hagelbussen, men jag vill inte riskera att typ skjuta den i skallen eller någonting och förstöra trofén. That's not worth it. Not really worth it. Oj, mycket skor vi uppe i? 1000 bara.
Två skjutna stackare. De sprang ner lite väl långt nu, känner jag. Rör oss tillbaka och se hur vi kan hitta. Nej, för de många förra videon så påstod jag att jag sköt lite för hejvilt då. Kanske var lite väl aggressiv med bussen. Försöker tänka lite mer i den här videon. Kanske inte skjuta första bästa. Där, nu ser vi att det, nu har vi skjutit hejvilt här, så nu är det ingen idé att vara här. Om vi tar oss till det där huset och ner till den sjön. Ja, men det gör vi. Så gör vi. Så tar vi oss ner till... Vart är vi någonstans? Där. Så tar vi oss ner till den här sjön. Där har vi också sett bison tidigare. Bison. Nej, hur mycket pengar? 14 000. Jag vet inte vad den andra kikaren kostar. Den som man kan se avstånd med. Jag kanske inte ens har låst upp den än. Jag tror fan inte det. Tror jag icke. Let's go down to the beach. Alltså det här spelet är så jädra mysigt. Det är så harmoniskt. Även fast man i och för sig skjuter djur, men... Över det skulle jag påstå att det är ganska mysigt att sitta och lyssna på fåglarna och sådär. Bara ta det lugnt. Allt behöver inte vara hets och Fortnite. Som dagens barn spelar. Jag vet inte om jag tycker barn ska spela det här heller, men... Där har vi. Och de var rädda såklart. För att jag var så jävla aggressiv. Jag måste lära mig smyga mer. Se om de stannar någonstans. Men som sagt, de hör inte så jädra långt jämfört med andra djur. Så de är ganska lätta. Och det här är ju en DLC jag spelar nu, jag vet inte vad banan heter. Det är i alla fall en DLC. Tror jag. Jag kan inte lova någonting, men jag tror att det är det. There is Canada. Försvann de spårlöst eller vad hände? Vad hände med dem? De gick upp i rök. Fåglar. Kan man skjuta dem? I don't know. Där har vi vargar. De är aggressiva om något. Vi satsar eller? Det är över hela sjön, så jag tror inte vi kan träffa dem. Men nu gör vi så där igen att jag kör lite dumt beslut här, men... Okej. Okay. De reagerar inte ens. What the freaking huh? Jo då, nu. Det haltar, så det var den vi träffade. Om vi ens träffade någon. Kulorna verkar inte ens nå fram. Så, nej. I don't think I got one over there. Man reagerar inte ens. Jo då, kulorna når. Det är bara det att jag missar av någon jävla anledning. Stå och skjuta på varje på 100 mils avstånd med den här bussen känns väl kanske inte så jädra relevant. Men jag tror faktiskt att det här får räcka för det här avsnittet. Vi sköt lite djur, lite basons. Får se vad som händer i nästa avsnitt. Jag väljer att skjuta. Skriv en kommentar vad ni känner för. Så hörs vi faktiskt i nästa video. Tack och hej, lear up stay. Booyah!